Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska återigen vilja visa er hur jag klär på mina ytterkläder. Ja, idag kommer vi gå i en ny ordning. En ny ordning jag gör här. Så det är kul. Yes, så kör vi. Nu har jag en kaffe direkt. Vad det räcker? Det var någon som trodde att det här var en hoodie någon gång. Att det är en kofta. Det var min moster som trodde att det var en hoodie. Fast det är ju en hårdkälla på mig sen. Yes. Så. Japp. Så. Sista skolveckan nu som gäller. Så till slut. Yes. I måndag när jag gör den här videon. Yes. Så. Guys and girls. Det kan vara lite kallt ut från det. Det är inte så kallt. Och sen har vi nycklarna också. Här. Här är nycklisar. Ja, så. Men kanske jag skulle lägga in. Men jag har dem här. För jag får säga att man måste vara beredd så att någon tar dem. Jag är beredd. Oj. Det är stupigt kofta. Ta lite. Och så tar till med här. Mm. Så här. Mm. Sen. Eller vad? Om du är till. Yes. Och så tror jag allt jag kan få med dessa skor på mig. Det här är mina skor. Vad tror jag på mig då? Yes. Ni kan få se lite här med väskan jag ställer på. Här. Här. Jag ser när jag tar på mina skor. Mina shoes. Och min telefon är så här. Här kommer andra skogen. Yes. Så låter det alltid så lite konstigt. Och sen har vi sista saken i kepsen. Ja, den ska vara plats. Sen är det dags att gå. Det är också väskan som är redo. Ja. Vi kan titta in telefonen när jag vet det. Så. Ja. Så. Det var väskan klar. Nu gör vi bara för att gå. Yes. Väskan, man vet aldrig om man behöver ta med sig. Därför tar man väskan hela tiden i skolan. För att man vet aldrig. Nej, jag kan inte bäst för att lägga en så. Nu känns det bra. Nu måste jag gå till bussen här inne. Den här sista måndagsbussen. Helt sjukt. Så nu på fredag tar jag sommar då. Ja. Då vill jag tacka för att ni tittar på videon. Gilla om det här. Kom till mig att jag ska fortsätta med det här. Så vet jag det. Så hörs vi i nästa video. Och se på ringklockan dela. Och gilla och kommentera på mig. Så hörs vi i nästa video. Men ha det bra. Ses vi. Glad sommar och hej då. Ha en bra sista. När man var i skolan. Hej då.